Kortlägger han den? Ja. Då ska vi se vad klubbmästare K hade för spakar när han vann klubbmästerskapet. Ja, just det. Ja. Vad hade vi? Vad använder du? Ja. Det här är ju viktigt tycker jag. Det här är ju viktigaste klubban i bagen. Ja. Putten. Jag håller med. Och där, vad som är viktigt tycker jag, det är framförallt greppet. De här lite tjockare grepperna nu ju, gör ju att man får bort ganska mycket handleder i putten. Så det tar ju bort det här vinglet ganska mycket. Mm. Så det säkrar ju en god pendel. Jajamän. Och jag satte ju sjukt många puttar på KM alltså. Var det det som gjorde att du vann? Ja, men det är där det avgörs. Mm. Så är det ju. Mm. Sen slår jag ju grymt långt också. Jaså. Håll inte med. Nej, men vi kan väl kolla lite vad jag har då. Vi börjar nerifrån. Ja, det kan vi göra. Ja. Vi börjar med mina wedgar då. Där har jag... om vi kollar här så har jag de tre där då. Mm. Och då har vi 60-gradan. Den använder jag ju framförallt på lite lobbslag då. Ibland i bunken kan jag använda den. Mm. Sen har vi 56-gradan då som jag slår där jag har 100 meter och mindre. Sen har vi gap-wedgen som jag använder 115. Mm. Mellan 100 och 115 då tar jag gapen. Mm. Så jag slipper nypa i så mycket med 56. Då går det inte bra. Då går det vänster, ja, går det hela vänster. Tiden. Varenda dag går det vänster. Så det är mina wedgar då. Nu ser jag här att gapen är ju integrerad med det övriga sättet jag har då. Mm. Så är det ju bra. Det är och gapen är ju, den ligger på 51 grader där då. Ja. Sen är det lite annorlunda att se den gapen. Just annars brukar man ha gradantal. Ja, precis. Och sen är det ju, om vi tar, sen är det pitch till järnfyra har jag. Ja. Och järnfyran har jag upp till 200 meter ungefär. Ja. Och skaft? Jag kör ett NS Pro heter de. Nippon Pro. Stiff. Mm. Som väger ungefär 97 gram då på järnsjuan kan man säga. Mm. Så det är väl lite lättare än om man jämför med originalskaft då. Mm. Jag gillar det för då kan jag styra tempot lite i rörelsen. Får jag tyngre då blir jag tvungen till att hålla ett visst tempo som jag inte alltid gillar. Mm. Utan lite mera känsla tycker jag att det är. Men det är lättare att hantera bollflykt och... Ja, lite så. Kan styra lite. Annars är det klubban som styr. Mm. Det är som att köra buss vet du. Det går inte så bra i kurvorna. Ferrari-bilen är ju bättre där. Visst är det så. Och sen har jag har ju MB huvudena då. Mm. Och det är ju inte heller något jättesvårt huvud så, tycker jag. De flesta klubborna idag är ganska förlåtande. Mm. Men det är som du sa på förra videon att jag vill ju inte ha ett för stort huvud. För då blir det lite som att köra buss. Det går rakt, gör det ju. Men det är svårt att trolla lite med bollen. Hur ofta slår vi raka golvslag nu för tiden? Nej, det gör inte jag. Jag gillar en liten fade, ja. Då har jag. Mysfaden, det gör det. Så det är ju alltså järnklubborna då, och det är ju inget svårspelade tycker jag, utan det är ju någonting som passar mig då. Och skaftet är ju lättare som sagt, och det är ett stift då som gör att det inte händer så mycket med bollen. Mm. Men jag får fortfarande lite flex i det, så jag tjänar nog någon meter på att ha det här stiftet och inte något styvare. Mm. Har vi gått till de stora spakarna då? Ja, ska vi göra det då? Ja. Här har vi nummer ett, drivern. Sen har vi trean där och sen har vi ju en annan favoriten. Trollspö som jag kallar det. Hybriden. Mm. Bafflen. Och det är ju, då går vi på grafitskaft då. Mm. Och här är ju också ett stiff grafitskaft då. Inte så tungt heller. Jag tror det väger 70 gram det här. Jag har 19 grader. Mm. Och det är en trea. Så det ersätter ju egentligen att jag har järn 3 eller järn 2 här då. Till skillnad från mig som spelar med järn 2 och järn 3. Ja, precis. Mm. Ja. Men jag älskar de här hybriderna, det är det jag har vuxit upp med. Mm. Funkar överallt, till och med i skogen liksom. Den slår är du väl, också i skogen? En bra dag slår jag väl om 220, har jag någonstans i den. Ja. Stiftskaftet där. Nu fick vi inte svar på frågan här, är du också i skogen? Det kan hända. Ja, visst är det. Ja. Men det går inte att räkna bort mig från skogen. Vet. Sen går vi vidare. Spon, 3-3 har jag här då. Den slår jag både från T och transportslag på fairway. Och då är det F9. Du har chansen lite, det är F9 där ja. Mm. Ser ut lite så gör det väl.
lite rails här för att hålla, komma åt bollen. Mm. 14,5 grad. Den kör också ett stiff på. Ja. Ja. Passar bra tycker jag. Och sen den stora vapnet. Ja. Här har vi ju extra stiff på den då. Mm. Så här är lite styvare. För det är ofta så att på en lite längre klubba behöver man lite mer styvhet. Så det gillar jag. För skulle jag ha lite mjukare här då kan det börja vingla. Mm. Det blir svårare tycker jag. Mm. Jag kanske tappar lite längd men... Mer kontroll. Ja, mer kontroll. Och det känns säkert. Mm. Sen en sak som är sjukt viktigt tycker jag. Kommer in. Har du några mer frågor där på klubben eller är det så klart? Nej, men det känns rätt klart. Mm. Men vad är viktigt när vi, alltså vad är viktigt att underhålla eller hålla koll på i setet och vad gör vi med klubborna när vi har spelat och det? Hur duktig jag har varit på det här. Ja. Det spelar ingen roll vilken klubba, hur bra klubba man har. Nu är jag ganska duktig på det här, ser ni. Jag försöker leta lite skit i skårorna. Mm. Men om vi kollar här då på den. Får in någonting där? Jajamän. Det är alltså groovesna som vi kallar dem. Mm. Och ligger det skit i dem, då spelar det ingen roll hur bra klubba jag har, utan då kommer bollens flykt att påverkas. Mm. Så det gäller ju verkligen att hålla koll. Ja, ofta så räcker det bara att ta en pegg så här. Och så drar man dem med skorna så. Låter lite gött så. Då får man ju bort skiten. Mm. För det är här som skapar skruven i bollen alltså. Så. Nu kommer det bli en helt annan flykt in här. Mm. Så det är sjukt viktigt att hålla koll på tycker jag, att hålla skårorna ren. Ja, absolut. För det påverkar flykten otroligt mycket. Mm. Jag menar, är det tjockt med skit här, då är det mycket lättare att få en flyer. Och vad är en flyer för något? Ja, det är då man träffar gräs innan boll och den går mycket längre än förväntat. Ja, alltså man får någonting mellan klubban och bollen. Mm. Och då får man inte alltså skruven i bollen, utan då sticker den ju bara. Mm. Och då kan den vara 20 meter lång. Mm. Och det vill man ju inte. Sen en sista sak som jag skulle vilja trycka lite för, det är ju det här. Och det är alltså att man gör en line på bollen. Och linar upp den då man puttar då. För det visar en putt. Ja, om vi siktar in den här ska vara ganska rak där då tror jag. Mm. Så lägger vi den där. Och då använder du bollen till att sikta. Ja, precis. Så då tar jag ett beslut här. Ja, den här kommer jag slå mitt i. Ja, då pekar linen mot hålet. Fördelen här nu är att jag kan sätta upp putten då. Linen på putten så att den stämmer överens. Om jag siktar fel här, då ser jag det ganska tydligt. Mm. Så bladet får jag med på köpet. Och sen då jag slår putten, om jag ska sätta den här nu då, där och där. Oj, det hände ju inte. Men där såg ni att linan rullade bra. Mm. Den wobblade inte. Så jag slog putten dit jag ville, men det var fel beslut. Ja. Jag skulle ha siktat höger hålkant på den här, då har den gått i. Absolut. Så då kan man få kvitto direkt där om jag hade fel beslut eller om jag slog en bra putt. Och det här är något både du och jag gör. Ja. Vi använder line båda två när vi puttar. Ja, jag har inte gjort det tidigare, men och jag gillar det inte i början, men jag tränade lite på det och det kom ganska fort. Så nu, alla puttar som är 3-5 meter, de linear jag. För att jag får så bra feedback på det. Mm. Så är det. Så är det. Ja. Men då får vi tacka för din tid. Jajamän, fint det.